Bara ge allting, det spelar liksom ingen roll. Inget att förlora, allt att vinna, då är det bara ösa. Väldigt bra och jag, mitt överhopp var skitbra, jag landade bra och åkte vidare. Som på nedre biten började strula lite grann, jag kom in bak, stänkade nedre hoppet och skickade av en banan bakåt hållet istället för bra bakåt hållet. Jag är riktigt raggare bakåt, så att det, men sånt händer. Do it one last time.